السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. ما شاء الله الحمد لله. Ännu ett avsnitt utav islamologiskt. Idag har vi kanske ett lite annorlunda avsnitt. Yeah. Idag har vi tänkt att göra saker lite personligt kanske. Inte nödvändigtvis snacka om vilka politiker som har sagt vilka sjuka grejer den senaste tiden eller vem som är i blåsväder. Utan vi tänkte faktiskt snacka lite om oss själva. Ja. Vem är vi? Vem är jag? Och vem är du? Helt enkelt. Men innan vi börjar med det, såklart så ska vi påminna som vanligt att glöm inte att stötta oss genom vad ett enkelt knapptryck. Tryck på prenumerera, gilla våra grejer, dela, kommentera och bidra till att vår kanal kan fortsätta växa så att vi kan fortsätta att producera vettigt material, inshallah. Tayyib. Så var börjar vi då? Vi kanske kan börja, tänkte jag, med att berätta lite. För att det är många, vissa, det är ju väldigt många fler som vet vem du är än vem jag är. Jag har blivit lite typ, ja men det är han Salahuddin sidekick. Och alhamdulillah för det, alhamdulillah. Men vi kanske kan börja berätta lite om vem vi är idag och vad vi sysslar med. Så vem är du, Sheikh? Ja, du. Eller vad sysslar jag med idag? Ja, vad sysslar du med? Jag sysslar med huvudsakligen Islamakademin, så att säga. Ideellt försöker, vad ska man säga, stärka islam hos muslimerna. Islam i muslimerna, så att säga. Det är väl det som är, och genom det som är Islamakademins motto, som är kunskap, andlighet och tradition. Det är de tre vägarna, så att säga, varigenom vi stärker islam i muslimerna. Kunskap är, som sagt, det är den liksom grunden för hela religionen. Lärande är, och kunskap är grunden för hela islam, och det första budet som alla möts utav efter trosbekännelsen är att söka kunskap. Och att göra det tillgängligt på svenska, och kopplade till de här två andra vägarna, som där den första är då andlighet, att det inte bara blir den här världsliga, nästan sekulariserade islamiska vad ska man säga, praktiken eller lärandet som finns, som är tyvärr väldigt vanligt förekommande, särskilt i väst, utan att binda fast till den andliga tradition som gavs av sändebudet sallallahu alaihi wasallam, där sökande av kunskap är kopplat till sådant som moral och karaktär och uppträdande och liknande. Kan man säga att Islamakademin typ försöker jobba med att att det världsliga livet, man ska hitta ett sätt att navigera i det världsliga livet för det eviga livets skull, snarare än att anpassa det eviga och det efterkommande till sitt världsliga. Absolut, och det är, och att göra det på en slags, på en kunskapsmässig grund. Att man som muslim gör bildade val i sin i sitt islamiska praktiserande. Så att den relationen är väldigt viktig mellan kunskap och andlighet. Och det tredje är tradition. Och det kan vi prata om mer i kommande avsnitt. Men det här med tradition som är manhaj eller sunna, som är väldigt viktig att vi kopplar oss an till de här traditionella kunskapsskolorna. Oavsett om det är teologi eller rättslära eller andlighet, att vi är en fortsättning av en sunnitisk tradition som kopplar tillbaka ända tillbaks till sändebudet sallallahu alaihi wasallam, och som på något sätt beskyddar och bevarar islam som tolkning och som förståelse och praktik från att förvanskas och förändras, särskilt i en tid som denna då många ismer försöker liksom kopplas an till islam, oavsett om det är materialism eller feminism eller vilken en ism, kapitalism eller socialism. Så det traditionen gör är att se till så att man håller
förståelsen av urkunderna, alltså av Koranen, av Sunna, och praktiken och implementerandet av det kopplat till de främsta av generationer som är profeten, som Guds frid var över honom, och de därefter kommande. Och att det sker i slutna kedjor, alltså kunskap som profeten sallallahu alaihi wasallam talade om, är något som ärvs ner generation efter generation. Han kallar det för arv, det profetiska arvet. Och just det, har det är någonting som muslimska lärda har hållit väldigt fast vid, att det är något som ärvs ner i de här kedjorna i snäd, så att man ser till så att kunskapen och traditionen, förståelse för texten, är bevarad och beskyddad. Att det inte urvattnas liksom. Det är inte, varken urvattnas, varken åt det extrema hållet eller åt det slappa. Alltså extrem strikthet eller extrem slapphet. Så man upprätthåller en balans och en mognad som är ärvd av sändebudet sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Mashallah, jag verkligen så kunskap. Vi kan prata mer om dessa skolor och vikten av att följa skolor och liknande i liksom, vi kan prata mer. Vad jag om hör när jag hör dig prata, alltså åtminstone poddmässigt, det är kunskap, andlig tradition där. Du har tre avsnitt som kan gå in på djupet. Absolut. Ett vardera. Absolut. Mashallah. Vilken kunskapssyn har vi i islam och liknande. Så vad är din roll i Islamakademin? Vad gör du? Lite eller allt snarare, möjligt. Vad gör du inte kanske jag ska lite säga? Lite allt möjligt. Så, bland annat så håller jag i utbildningar. Håller i undervisning helt enkelt. Undervisar olika traditionella verk i rättslära, rättsmetod och liknande. Hur går det? Teologi. Går det bra? Alhamdulillah. Vi har fått upp farten igen, känns det. Och det känns bra. Alhamdulillah. Mashallah, stabilt. Ja. Ja. Om jag skulle berätta lite om mig själv. Nej, du får... Jag kan berätta. Jag har en fråga. Tamam. Vi kan ta det som frågor kanske. Okej. Eller du, börja med berätta då. Jag kan berätta lite vad jag gör idag. Ja, så vad jag gör idag. Jag pluggar. Jag håller på att läsa programmering och systemutveckling. Ja. Alhamdulillah. Jag är också aktiv i Islamakademin. Ja. Med det lilla jag kan bidra med. Lite föreläsningar på lördagar. Och sen man försöker göra ge en hjälpande hand där det behövs och där man kan. Och sen är det, du vet, familjen, och man försöker hålla igång med hälsan och försöker hålla igång hälsosamma relationer med människor. Och sen är du sån som gymmar eller hälsan, alltså hålla igång i hälsan? Ja, jag är en sån, om jag ska tänka i min natur, eller om jag, vad jag vill påstå om mig själv, så är jag det. Men sen, du vet, man går igenom faser. Jag har varit i en sån här fas där jag har svårt att hitta tillbaka till regelbundenheten i träningen. Men jag har inte jättemycket skuldkänslor över det, för jag vet att det som gör mig upptagen med annat är också utav nytta. Så det handlar om att hitta balansen. Och inshallah vi ska hitta till balansen. Men också, precis som du, född och uppvuxen i Malmö. Och alhamdulillah. Vilken del av Malmö är du? Så jag har bott på lite olika ställen. Jag är i huvudsak uppvuxen i Oxie. Okej. Och sen ute på landet med andra ord. Ja, ni halvlandet. Ägget tar emot när man hör det. Men vi brukar ha ett uttalssätt i Oxie. Mitt i stan men ändå på landet. Okay. Det var lite så här bundigt. Ja. Men en bondehålla... inte bondehålla, vi ska inte jämföra det med Svedala och nej, så här. Nej. Men den tillhör ju Malmö. Malmös största stadsdel, om jag inte minns fel. Okay. Du ser, egotalaren. Ja, men en håla fylld med folk med Malmö-mentalitet. Okay. Och de som är från Malmö och, eller har haft att göra med Malmö, man vet Malmö, man brukar säga Malmöiter har stenhuvud. Så en håla fylld med stenhuvud. Och var är du själv uppvuxen? Hermodsdal. Hermodsdal. Ja, Hermodsdal. Mashallah. Professorsgatan. Gått på Hermodsdalsskolan i grundskolan. Och det då var det ganska blandat. Jag skulle precis säga det. Då var det ganska blandat mellan svenskar och invandrare. Nu är det kanske 99%. Alltså när jag kommer ihåg när vi flyttade in till det huset vi flyttade in i.
I den trappen så var vi, tror jag, den kanske andra familjen med invandrarbakgrund. Nu är det bara, jag vet inte ens om där är kanske någon etnisk svensk kvar. Just finns det finns några stackare kvar där. Det finns några pensionärer som inte orkar flytta ut och så här, men de flesta svenskar stack helt enkelt. Men så ser det ut egentligen på de flesta hållen. På många, i Malmö. Många ställen, tyvärr. Malmö Sharif. Ganska segregerat på så sätt. Ja. Det blir allt mindre segregerat för att nu finns utlänningar överallt, så att säga. Lite så, ja. det har blivit det så i Malmö. På gott och ont, antar jag. Ja, alhamdulillah. Mest på gott, tror jag. Ja. Mest på gott. Vi känner oss hemma här. Ja, ja, ja. Eller hur? Man känner sig hemma här, oavsett vem man är. Ja, ja, ja. Jag är själv svensk, uppvuxen här i staden. Den absoluta majoriteten av mina barndomsvänner hade invandrarbakgrund. Ja. Och alltså, om jag sitter i ett rum med bara svenskar, och nu jag generaliserar såklart, men jag känner mig inte lika hemma, typ. Det är en annan jargong, det är en annan energi och sånt. Du vet, jag gillar att vara i en, jag vet inte vilka ord jag ska använda, en mer färgstark omgivning, om vi säger så här. Lite mer krydda på livet. Alhamdulillah. Malmö har, där är en särskild atmosfär i Malmö. Ja, 100%. Så fort jag åker utanför, det känns inte hemma. Jag brukar säga, alltså, du vet, man har haft de här tankarna, är vi svenskar, är jag inte svensk? Som utlänning, du vet, vad är jag? Så det mest naturliga jag skulle kunna säga att jag är malmöit. Jag känner mig nog inte som en svensk. Nej, jag fattar. Särskilt inte med hur, liksom, hur begreppet har blivit allt mer så här kopplat till det etniska och så vidare. Men jag känner mig som en malmöit. Ja, jag hade inte känt mig hemma någon annanstans i Sverige. Nej, då hade jag nu hellre känt mig mer hemma utomlands någonstans. Ja, men just i Malmö, ja. Ja, men det är lite, Malmö är typ Sveriges Berlin. I Tyskland man har ett uttal som heter Ich bin ein Berliner. Och man menar på att, alltså, Berlin, den har sin egen kultur, sitt eget språk, sitt eget förhållningssätt. Ja. Lite så är det i det är Malmö lite också så, på det sina är håll. Lite så. Det är lite så. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Tamam, okej. Okay. Så en liten första inblick i vem är vi? Vem är islamologiskt och huvudena bakom islamologiskt? Men jag tänkte att vi kan ha ett upplägg där vi ställer några frågor till varandra. Ja, visst. Och om jag får äran att börja. Bismillah. Så jag vill jättegärna fråga. Hur kom du in i islamiska studier? Det är en mångfacetterad fråga. Men vad jag vill få fram är. Hur kom du in i islamiska studier? Och hur kom du fram till och när grundades Islamakademin? Samt hur har den förändrats som organisation fram tills idag? Kanske lite för utdragen, men du är med mig. Ja, men okej. Okay, om jag är väldigt kortfattad så har jag haft ett religionsintresse sedan väldigt ung ålder. Jag var så långt som jag tillbaka som jag kan minnas i princip. 7-8 års åldern redan börjar jag visa intresse, alltså ha intresse för religion, religiösa skrifter, utövande allmänhet. När vi andra fortfarande tuggade grus typ. Det var mitt intresse. Jag kommer ihåg att jag hade liksom, som i den åldern, en väldigt nära relation till Gud. Och att jag började be väldigt tidigt fastän jag inte visste hur man bad. Jag ville ändå be. Det var den här. Du visste man skulle be. Precis. Och, precis. Det var en känsla om att vilja göra det. Och det var ingenting som var förekommande i mitt hem tyvärr. Så att det var någonting som jag hade av, som Allah subhanahu wa ta'ala satte i mig. Och sedan så har det utvecklats helt enkelt. Men har det gått i perioder eller har det suttit kvar? Nej, det har liksom suttit kvar hela tiden. Jag tror att de flesta som känner mig från exempelvis grundskola och liknande visste att jag var väldigt religiös och hade intresse för sådant och höll i princip föreläsningar redan i högstadiet och diskuterade med präster och debatter och liknande. Du var redan spetsig då. Redan då. Det var redan då. Mycket action så att säga. Så att det är väl något. Och sen har det följt med och utvecklats till att, att söka kunskap i en mer, på ett mer organiserat sätt och strukturerat sätt. Så det är väl det kortfattade. Yeah. Så det är ett intresse sedan barndom helt enkelt.
Sen är det också att om man verkligen har det här intresset, man blir ju inte riktigt mättad i heller. Nej. Om du har lärt dig en bok på en nivå så vill man gå till nästa steg. Och det är det som är så vackert med kunskap. Man blir aldrig mätt på det, man blir aldrig trött på det. Jag blir inte det i alla fall. Ja, utan jag blir liksom, och det finns, det är ett hav. Mm. Det är en ocean. Att din oasia. Det är bara liksom, du kan dyka och simma i hela ditt liv. Mm. Och fortsätta ha jättelångt kvar mm. till ett mål som aldrig kan nås i princip. Ja, ja. Så att det är ingenting som du, okej, nu har jag gjort det. Mm. Typ nu är jag klar. Nu är jag klar. Det är finns farligt. Inte. Det, finns inte. Yeah. Det finns kunskaper som är så, ämnen mm. i islam. Men som lärare, som islams kunskapstradition i sin helhet, du kan hålla på i livslängder mm. utan att ens hinna läsa ut en tiondel eller en bråkdel av alla verk som finns att studera. Ja, precis. Så att alhamdulillah, och det är ett av många av de lärda säger, det är en av de vackraste vägarna i att närma sig till Gud genom kunskapen. Och kunskapen har tre obligatoriska moment kopplade till den, och det är att lära sig mm. och det är, finns då vissa delar av kunskapen som är obligatoriska. Sedan att handla i enlighet med det man har lärt sig. Mm. Och sedan att lära ut. Mm. Och alla de tre delarna berikar ju ytterligare kunskapen. Ja, och stärker och så vidare. Så att det är någonting man kan helt ge sig in på och dedikera sig till. Och sen leva i det. Leva i kunskapen. Och du kommer vara andligt, intellektuellt, och på annat sätt, vad ska man säga, given ro och tillfredsställelse. Ja, stimulans liksom. Absolut, ja. Absolut. Mashallah. Så hur, när startades Islamakademin? Islamakademin startades som idé redan innan jag åkte till Yemen. Alltså redan i 2000, kanske efter 2000-talet. Alltså 2003, 2004, 2005 när jag började bli lite mer aktiv i moskéer och yeah. församlingar och liknande. Redan år 2000, innan dess till och med lite grann, så började idén genom att man kände att det saknades någonting i svenska muslimska församlingar. Mm. Det saknades först och främst det svenska språket, och sedan saknades det strukturerat kunskap och lärande. Mm. Så den idén har sedan därefter liksom hela tiden varit med. Man har sneglat på utvecklingen i England, i mm. USA och så här. Mm. Och sedan så kände jag att okej, dags att göra någonting åt det. Så när jag var tillbaka från mina studier 2012 så etablerade vi Islamakademin. Jag tror officiellt 2013 mm. blev det registrerat. Liksom, som så det var 10-årsjubileum förra året? Så det var 10-årsjubileum förra året. Vi skulle egentligen gjort en jubileumsfirande uppmärksammande. Yeah. Men på grund av folkmordet så har vi i Gaza så har vi helt enkelt avvaktat med det. Vi får se. Precis. Kanske i samband med Eid eller yeah. någonting kan man göra någonting. Inshallah. Men hur skulle du säga att akademin har förändrats under de här 10-11 åren? Det har varit upp och ner så att säga. Men alltid framåt. Yeah. Det har varit upp och ner men alltid framåt. Vi har gått från att vara liksom låna lokaler av andra mm. till att nu ha jättefina lokaler centralt. Mm. Skulle säga på ett av Malmös finaste lägen. Mm. Strategiskt läge. Det där är subjektivt. Det är subjektivt. Alla hade nog inte hållit med. Jag håller med. Det är väldigt strategiskt. Det är väldigt centralt. Definitivt. Alltså jag pratar om moskéer specifikt och församlingar och liknande, så tror jag det är det bästa läget. Och sen så tror jag av rent jag tror det är ett av de mest strategiska, för att det är varken ett så här enbart etniska svenska område. Nej, eller enbart invandrarområde. Nej. Utan det är precis mitt emellan. Och inte nödvändigtvis, du vet, höginkomsttagare eller kontra bidragstagare. Precis. Nej, det är en mix av det allt. Det är väldigt malmöitiskt. Ja, den exakt, här gatan exakt. Är väldigt representativ för Malmö som helhet. Mm. Du hittar allt möjligt här. Ja. Allt ifrån islamofobirassen till alla språk, alla dofter, allt. All mat. Det är något vi är bortskämda med också här i detta området. Så alhamdulillah,
Det är vad vi har kommit till. Och jag tror kvaliteten på aktiviteterna blir ständigt bättre. Mm. Alhamdulillah. Ja, idag är det i princip aktivitet varje dag i veckan. Varje dag. Och flera dagar aktivitet. Och flera aktiviteter per dag. Exakt. Och så vidare. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Stabilt. Det är stabilt. Alhamdulillah. Och vi är framförallt, och det är också något vi har kämpat med, vi är ekonomiskt oberoende. Ja. Det är en väldigt mycket, det är väldigt mycket värt. Ja, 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 ja. Vi tar inga bidrag. Vi tar inte, alltså vi har inga som sätter några slags, vad ska jag säga, bojor på oss eller tyglar eller liknande, utan och det har vi alhamdulillah haft sen början, den inställningen, men alhamdulillah känns bra. Alhamdulillah. Du då, lite grann en fråga till dig. Ja. Du har ju konverterat och trätt in i islam. Alhamdulillah. När var det? Någonstans 2015. 2015, 7-8 ja. År. Ja, ni är 2024 nu, så det börjar närma sig 10 år. Nästan, ja just det, ja, 9 år blir det. Ja. Ja. Hur känns det? Alhamdulillah, det känns bra. Det känns bra. Ja, det känns bra. Vad fick dig till att bli muslim? Klassisk fråga. Ja. Jag menar inte händelsen. Nej, jag fattar. Jag fattar. Vad är islam? Jag har tänkt, för man har fått den här frågan i många sammanhang och man har fått den riktad på olika sätt och så vidare. Ibland är folk bara, de vill bara ha ett snabbt svar för att de sen ska lära en allt om islam. Ja, och vissa är uppriktigt nyfikna för att de tänker att de kan lära sig och ta ut någonting ifrån det. Ja. Men om jag skulle säga en sak så tror jag att allting går tillbaka till ordet taslim. Som på arabiska är en uppgivande, en överlåtelse. Eller hur skulle du översätta? Ja, överlåtelse. Ja. Man överlåter sig underkastelse. Till underkastelse. Ja. Underkastelse brukar ha en negativ bemärkelse. Ja, ja, det jag tror är överlåtelse är bra ord faktiskt för det. Och då jag har det finns ju några specifika händelser, men några grejer som har följt med mig är, jag kan ha varit kanske 12 år gammal, max. Okay. Och jag minns att vi var hemma och jag har en äldre storebror som är 2 år äldre än mig och en yngre lillebror som är 5 år yngre. Och jag minns att min storebror frågade min mamma helt random och sa, mamma, vad är meningen av livet? Mm. Vad går livet ut på? Mm. Och jag minns, och det är inte för att kasta skugga på min mamma, för hon har också haft sin uppväxt där hon har blivit präglad på det sättet. Mm. Men vad jag minns är att hon bara svarade, det får vi veta när vi dör. Mm. Och det här skapade en hemsk känsla inom mig. Mm. Och jag tror jag sa aldrig det till någon och pratade aldrig med någon om det. Mm. Men jag märkte att jag, om jag tänker tillbaka, jag förändrades mycket för jag började grubbla. Grubbla kring existentiella frågor. Mm. Varför existerar jag? Hur existerar jag? Var fanns jag innan jag existerade? Och var ska jag finnas efter jag har existerat i denna form? Mm. Liksom. Mm. Så då minns jag att sen klart det är en utveckling som har tagit så 20 år, men för att vi ska hålla oss lite inom tiden så finns det några typ så här nyckelhändelser. Jag minns att jag kan ha varit 13 kanske. Mm. Jag kan ha varit yngre vid den här första händelsen också, men säg jag var 13 och jag minns jag frågade min mamma, jag sa, mamma, varför firar vi jul? Mm. Så hon sa, vad är det för dum fråga? Typ så här, vad är det för dum fråga? Ja. Nej, men på riktigt, varför gör vi det? Hon bara, vadå varför vi gör det? Vi har alltid gjort det. Jag sa, ja, absolut. Jag var ganska jobbig unge. Jag var ifrågasättande. Och det tror jag många säger, men det är du fortfarande. Yeah. Och på gott och ont. Men så jag ville komma till punkt med varför firar vi jul? Och förklagarna jag fick är typ, men sluta nu. Vi har alltid gjort det. Det är så man gör. Vi bor i Sverige och hit och dit. Yeah. Och då jag gjorde ett kontrakt med mig själv. Jag ska aldrig fira jul igen. För jag vill inte göra grejer som jag inte förstår. Yeah. Eller grejer som jag inte ser en vettig avsikt med. Yeah. Sen kan jag ha varit 15-16 kanske. En god barndomsvän till mig. Vi var några grabbar som var ute och vandrade. Och då man kunde komma in på djupa frågor ibland. Yeah.
Och ibland man kunde toucha djupa frågor och bara vifta bort dem. Men vid det här tillfället så var det den här brodern han sa. Och subhanallah, bland våra barndomsvänner. Yeah. Han och jag, vi har båda blivit muslimer. Okay. Och alhamdulillah är praktiserande muslimer. Så han är själv halv svensk och halv sloven faktiskt. Okay. Men han sa typ, alltså vad kommer att hända när man dör? Okej. Okay. Och sen det fanns typ ett allvar, du vet, när man var i den åldern man flippar om allt i höger och vänster, men här det blev en sån zoom, den tog stämningen liksom. Och sen vi gick in i det bara, alltså det kan inte vara att det bara tar slut, det går inte. Och sen du vet, som en smart 15-16-åring, man ska hitta alla argument för det ena, för det andra och så vidare. Och det var också en händelse som satt kvar. Men sen så tog det ju ända tills jag var runt 25 år gammal, något sånt, och då föll poletten ner. Okay. Och då handlade det någonstans om att jag kunde inte ljuga för mig själv och hitta ursäkter till att typ fördriva livets tid på grejer som var betydelselösa, för någonstans så hade jag kommit underfund med att vi kommer från någonstans, vi är här med ett syfte och vi måste vara på väg någonstans också. Allt annat blev för mig ologiskt och irrationellt. Och sedan finns det såklart händelser på vägen dessförinnan. När jag var 14-15, det som blev naturligt var att jag är kristen och ingen i min familj är religiösa. Vi har aldrig haft något med kyrka och så att göra. Utan det, du vet, du döps i kyrkan, du gifter dig i kyrkan och inte ens det längre. Och sen du begravs i kyrkan. Ja, tre gånger har du med kyrkan att göra hela ditt liv. Ja. På sin höjd. Ja. Och sen, nu, så var det för oss, men det är inte så för alla. Och sen Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Så jag åkte faktiskt på ett kristet läger när jag var det kallas konfirmationsläger. Ja. Och sen i all uppriktighet, det var väl lite att det fanns ett underliggande sökande. Men sen fanns det någonstans också att det är ju typ tradition att om man gör det här så ska man få en gåva och se och så. Jag tror det kan ha funnits en moped med i bilden. Okay. Det kan ha funnits. Men jag gjorde det i alla fall. Men det jag minns idag från det läget, det var det flummigaste jag varit med om i hela mitt liv. Det spelar nästan ingen roll vilken teologisk fråga du ställde, så fick man typ Gud är kärlek, bara älska Jesus så löser det sig. Och jag som har varit ifrågasättande i min natur, de argumenten höll inte. Och sen så växte detta ju på både det ena och det andra sättet. Och majoriteten av mina barndomsvänner som jag växte upp med, de var ju utav muslimsk härkomst, om man kan säga så. Ingen av dem var praktiserande. Om man ställde frågor om islam, det fanns inte mycket där. Kunskap, nej. Men det fanns ändå någon slags energi. Det fanns vissa grejer som man var tvungen till att göra och vissa grejer som man absolut inte kunde göra. Och det hade typ moraliska grunder och värdegrunder att göra och så här. Och sen när man var hemma hos dem, det var inte samma som att vara hemma hos en svensk. Åtminstone utifrån min upplevelse. Man kunde ta på något annat. Det var inte alltid ens att man kunde ta på det, men man kunde känna det liksom. Och sen flera år senare, 2011, så jag var inte muslim fortfarande. Och jag hade då jag hade bekantskap med iranier. Vi jobbade tillsammans och si och så. Och sen från en sak till en annan, jag blev erbjuden, kom följ med oss till Iran. Jag tänkte, ja lätt, så fett. Så jag åkte till Iran och var i huvudstaden i Teheran i, jag tror det var 16-17 dagar. Okay. Och det häftiga med det. Hur var maten? Ska jag vara helt ärlig? Yeah. Alltså där och då jag tyckte den var fantastisk. Okay. Men idag jag har lite mer kött på benen. Okay, okay. Den är bra, men jag föredrar annat. Okay. Det finns vissa grejer som jag tycker är fantastiska med persisk mat. Men nu det har blivit lite, jag gillar lite mer smak, om vi säger så. Och sen det är ju väldigt subjektivt. Men frukt och, men jag har alltid haft lite så här liksom man sneglar åt det persiska köket. Du vet, jag har lite så här det är kräsen när det kommer till mat. Det vet du. Och men det har du vet, jag älskar saffran. Ja. Och det är de duktiga på. De tar det i glassen, i riset, i teet. Så att
Det är väldigt lockande på så sätt. Okej, men vad hände i Teheran? Men det är faktiskt intressant att du tar upp det med just maten. För att när jag var i Iran, värt att tillägga att de jag åkte dit med, de är inte duggreligiösa och hade ingenting med religionen att göra. Och de flesta utav dem till och med talade illa om religionen. Men det man måste beakta också är att den bilden eller versionen utav religionen som de har blivit bemötta utav. Jag höll med om det mesta och idag håller jag inte alls med om att det mesta ens är ifrån religionen utan snarare ifrån människor som tillskriver sig att följa religionen. Alla kulli hal. När jag var där så hade de en släkting. Det var någons typ så gammelmormor eller något sånt. Och hon var typ religiös. Hon hade sin rutin där hon gick och satte sig i en hörna och hon typ drog en filt över sig. Jag vet inte om det var typ för att hon ville gå bort, för att runt omkring henne det dracks alkohol och det ena och det andra. Det tredje och det fjärde. Men och på den tiden jag kunde en del persiska också faktiskt. Så jag klickade jättemycket med henne. Jag spenderade så mycket tid jag kunde med henne och pratade, och visst, det var inte som att jag förstod ens 20% av vad vi snackade om, men det, återigen, det fanns något abstrakt där som gick att känna men inte riktigt ta på. Det var dofter och tonerna i hennes röst, det fanns en energi helt enkelt. Och nu efterhand när jag har reflekterat har jag märkt att det här gjorde någonting med mig. Interaktionerna med henne. Samt att Iran, man kan tycka vad man vill, men det är ett jättevackert land. Landet i sig. Folket. Naturen. Ja, naturen, men också folket. Den här energin finns i folket. Värme. Värme, familjekärnan är levande. Man värderar, du vet, familjelivet. Man har traditionella könsroller i hushållet, du vet, och det är något som jag kan värdera högt och så här. Och sen var det en annan grej, jag tror det var första gången någonsin jag hörde adhan ifrån en moské, alltså böneutropet, live. Och det minns jag också, att det blev en sånt, wow, vad är det? De sa, nej, de kallar nu, och det var till och med en sån, nej, det är de muslimerna nu, fem gånger om dagen, de springer till moskén med ändan i vädret. Det var, du vet, så, det var så här man talade. Men samma sak där, den gjorde någonting. Och sen, de har ju fantastiskt vackra moskéer också. Arkitektur. Det är en stor civilisation med lång historia och Det är väldigt vackert. Ja, så lång historia kort. Det här satte sina spår typ andligt hos mig. Så det var inte som att jag kom hem och bara, nu ska jag bli muslim. Men sakta men säkert, ett steg i taget, så började jag närma mig det. Och det som blev intressant också var att när ens relation till religionen och till Gud började växa och komma närmre, så märkte man också hur relationer till människor runt omkring började sakta men säkert tyna bort på ett sätt eller ett annat. Och man märkte att prioriteringar började bli annorlunda. Och sen när jag helt plötsligt valde typ att, nej men alkohol, det här är kaos och jag vill inte ha med det att göra. Då blev man typ det svarta fåret i umgänget, och sen så började jag reflektera kring det. Och vill jag bli det svarta fåret för att jag väljer något som jag känner är bättre för mig? Men då kanske jag ska dra mig till ett annat rum där vi alla tillsammans är det vita fåret och så vidare och så vidare. Så vägen var lång. Men om jag ska definiera det i, så någonstans landade sedan efter många om och men i att okej, den här livsåskådningen som är islam, den föll i linje med vad jag uppfattar logiskt, rationellt, typ jag kunde köpa det. Okej, det här makes sense och så vidare. Så runt 2015 blev det att jag hade kommit till en nivå att jag kunde inte typ ljuga för mig själv längre. Utan jag behövde erkänna att islam är sanningen och att detta här är Mashallah. Vilken gäst. Alhamdulillah. Så jag behövde någonstans erkänna för mig själv och kunde inte leva i en lögn längre. Och det är därför jag inledde den här långa utdragna historien med
underkastelse eller övergivenhet. Mm. Att om jag är övertygad om att Allah är Gud, Gud är Gud, Allah är Allah, det finns en skapare, det finns ett syfte med min existens, det finns ett mål att sträva efter, då jag kunde inte ljuga för mig själv längre och jag blev muslim. Alhamdulillah. Det blev ett litet avbrott här. Det blev böneutrop. Vi bad kvällsbönen. Du har fortfarande på dig mikrofonen till och med, mashallah. Men vi tänkte vi skulle avrunda avsnittet lite med att ställa vars en sista fråga. För att inte dra ut på det för länge, så att folket inte tröttnar på oss för mycket. Men en fråga som jag hade velat ställa till dig är: utav de islamiska vetenskaperna, vi vet de är många, vilket skulle du säga är ditt favoritämne, om du har ett, och varför? Ja, jag skulle nog säga att favoritämnet är usul al-fiqh. Usul al-fiqh är rättsmetod eller jurisprudens eller tolkningsmetod. Ja. Det är mitt absoluta favoritämne. Den är lite så, jag ska inte säga annorlunda, som att det är något konstigt. Nej. Men den är ovanlig att folk har som favoritämne, vad jag har sett. Hur kommer som det sig? Det vara, jag tror väldigt få känner ens till ämnet. Ja. Den är ju krävande. Den är mer krävande än andra ämnen. Alltså kan man säga... Rent intellektuellt skulle jag nu säga. Kan man säga att det handlar om typ om härledningsmetodik till hur tar man fram bevis om vad som är vad? Så man, det man diskuterar är vad som ens är ett bevis. Ja. Vad utgör ett bevis? Ja, ja, ja. Hur definierar man ett bevis i rättslig bemärkelse? Vilka rättskällor finns det? Alltså vilka källor använder vi oss utav när vi härleder att detta är tillåtet och detta är förbjudet och detta är obligatoriskt och så vidare. De muslimska rättsdomarna. Vad är en dom ens? Hur definierar man ens en dom? Vad är en fatwa? Vem har rätt att göra fatwa? Vad är tolkning? Vem har rätt att göra tolkningar? Finns det giltiga tolkningar, ogiltiga tolkningar? Allt sådant är sånt man diskuterar i det här ämnet. Förutom att som jag tycker det är mest intressanta är självklart själva tolkningsmetoden. Det vill säga, vilka tolkningsprinciper finns det? Och varför just de tolkningsprinciperna? Och vad är bevisen för just de tolkningsprinciperna? Hur vet vi att något är obligatoriskt? Hur tolkar vi en vers? Jag brukar säga, för att ens förstå en vers så krävs det att man tittar på cirka 7 olika kontexter. Olika slags kontexter. Språkliga kontexter, historiska kontexter och rättsliga kontexter, koranisk kontext och så vidare. Så allt sådant studerar man i det ämnet. Varför? Jag skulle nog säga att det är det viktigaste ämnet, kanske det allra viktigaste ämnet, kanske det viktigaste efter trosläran. Alltså när jag hör dig förklara det, du vet, i Malmö vi har ett ordspråk att om vi ska säga att någonting är liksom stort och så här, vi säger att det är något farfar. Det här låter som, du vet, inte bara så en roten inom islam utan rotens farfar. Ja, alltså detta är det är det ämne som gör att du förstår varför islam är som det är, som islam är. Fundamental liksom. Hur tolkar vi Koranen? Hur förstår vi, hur förhåller vi oss till Koranen och till haditherna? Vad är samspelet mellan Koranen och haditherna exempelvis? Så att allt sådant, och det är kopplat till språk. Språkkunskaper, grammatik och liknande i tolkningsmetoden. Det är kopplat till det rationella. Det är kopplat till urkunderna, alltså till Koranen och Sunnan och så vidare såklart. Och vad det gör är att det ger dig verktyg som inte bara... Syftet med ämnet var ju att ge dig verktyg i att kunna tolka urkunderna. Det är tolka som en Koranen, kompass liksom. Det blir en mustahid. Du kan tolka Koranen, tolka Sunna. Det var syftet det. Nu är det inte många som når upp till den nivån, om ens några alls i vår tid. Men vad det ger dig, det är ju verktyg i att förstå de lärda. Förstå texterna. Du får ett par glasögon som är
strukturerade, som ger dig en konsekvent förhållningssätt till texterna, som hjälper dig vederlägga eventuella angrepp eller tvivel eller missförstånd eller förvanskningar. Mm. Kommer någon och säger till exempel, nej men det är bara män som har tolkat Koranen, så säger vi, här är tolkningsprinciperna vi har tolkat med. Hur mycket av det påverkas av att exakt. Det är män eller kvinnor som använder det? Exakt. Varsågod, analysera tolkningsprinciperna. Och se om ni kommer fram till annat. Och ni ska argumentera för era tolkningsprinciper. Och kamma dig sen. Sen kan man kamma sig. men förstår du, alltså man besvarar mycket. Och det är det huvudsakliga verktyget i att faktiskt bevara och beskydda religionen från förvanskning. För att nu är det ingen som kommer att förvanska texten, koraniska texten längre. Men man kommer göra försök till att förvanska förståelsen. Ja, precis. Och det är alltid så, ett bevis består alltid av en text och en förståelse av texten. Mm. Vissa har ju, du vet, den här simplistiska, det här ytliga sättet att förhålla, vad är ditt bevis? Så ger man en text. Okej, det är texten. Vad är nu förståelsen för texten? Texten må vara ofelbar i sig. Koranen är ofelbar. Men din förståelse, din tolkning av den kan vara väldigt fel. Mm. Vad har du använt dig utav för principer, för tolkningsmetod? Mm. Så att det är det ämnet. Det är mitt absoluta... Är Google ett valid argument? Ja, jag tror det är mitt absolut favoritämne. Det är väldigt, det är krävande. Man brukar säga att det är något man studerar i sen, alltså längre fram i studierna. Jag lär ut det dock tidigt i studierna, i en förenklad form. Exakt. För att ge någon slags immuniserande. Så att man får ett slags filter åtminstone. Man får ett grundläggande filter. Och sedan så, för att tala om islam utan att behärska det här ämnet kan gå så snett. Man har så ytlig förståelse. Vill man ha djupare förståelse för islam så måste man ha gett sig in i det här ämnet. Mm. Det är så pass. För mig, om någon kommer och säger att ja, men jag vill prata om islam, eller jag vill lära ut islam, eller jag vill eller någon säger till mig, det här är en lärd. Okej. Okay. Ja, om de ska lära ut på grundläggande nivå, dawa och så vidare, absolut. Men om någon säger, det här är en lärd. Mm. Och den här personen inte behärskar det här ämnet. Yeah. För mig är det ett kryss på en gång. Yeah. Alltså det är inte ens att diskutera. Det är så pass viktigt det här ämnet är. Så att det förbises av väldigt många är en, det är tyvärr ett tecken, det är ett symptom av de sjukdomar som finns idag. Men alhamdulillah, det är väl mitt favoritämne i alla fall. Mashallah. Sen i andra hand kommer teologi och rättslära, alltså aqida och ilm al-kalam och rättsläran, som är man använder väldigt mycket praktiskt i sin vardag. Det är väl favoritämnena. Mashallah. Stabilt. Ja. Alhamdulillah. Okej, en fråga till dig. Ja. Vad tror du är det största hindret för att svenska icke-muslimer ska bli muslimer? Det största hindret som står... Vad är det som får dem att inte bli det? Vad är det största hindret? Har du föräldrar? Ja. Har de blivit muslimer? Nej. Har du pratat med dem om det? Ja, i olika utsträckning, på olika sätt och så vidare. Definitivt. Vad tror du hindrar dem? Jag tror att en del av det ligger i en slags rädsla som inte nödvändigtvis är... Alltså, som bara kan relateras till icke-muslimer, utan säg en icke-praktiserande muslim. Ett hinder mot att bli en muslim eller bli en praktiserande muslim, det blir typ som en slags rädsla i att man måste ge upp. Alltså, du vet, den uppfattningen du har om värdet och livet, typ att, och nu extremt sett, men jag måste ta den och kasta den i papperskorgen. Och jag har faktiskt ett exempel. Det var en kille som sa så här för några år sedan. Vi snackade lite om islam och hit och dit. Och jag sa, det låter som att du pratar som en muslim. Är du muslim? Han sa, nej, jag är inte. Sen sa, men hur tänker du? Han sa, alltså jag vågar inte öppna Koranen
för att jag tror att den är sann. Okay. Så jag sa, vad snackar du om? Ja, ja. Sen han sa, nej, för att om jag läser den och då det jag tror kommer att bli bekräftat, att inte bara tror jag att det är sant utan nu är jag övertygad om att det är sant. Det innebär att hela den uppfattningen jag har haft om livet och sättet jag har levt mitt liv på, det kommer ha varit fel. Och nu jag måste offra allt. Och det tror jag också är en grej. Att, och det kan, alltså, utifrån egen erfarenhet, många hinder som stod på vägen för mig, det var typ att man hade en tanke om att nu jag måste offra allt. Och typ, nu jag kan inte ha kul. Eller nu jag kan inte roa mig. Nu är jag förbjudet. Allting blir svart och vitt. Och det går tillbaka till brist på kunskap. Att man inte är kritisk mot var man hämtar sin kunskap ifrån. Så jag har en liten teori. Du vet, för inte jättemånga år tillbaka i Sverige, man fick information ifrån ett flöde. Vi snackar radio under väldigt många år. Och sedan public service. Alltså ja, exakt. SVT. Exakt. Och sedan en radiokanal blev en tv-kanal, en tv-kanal blev 20 och sen internet kom in i bilden och sen vi hade Chorba. Och det blir lite, var ska man hämta sin information ifrån? Och sen har man en annan grej om man tänker utifrån den islamiska traditionen. Säg i cirka 1420 år, hur har man inhämtat kunskap? Hur har man lärt sig? Hur har man tagit del utav den traditionens kedja? Man har framförallt utgått ifrån böcker. Och hur har man approachat böckerna? Genom att sitta med någon som har suttit med boken, förstått boken, som själv har suttit med någon som har förstått. Det har liksom funnits en traderingskedja, exakt, en kunskap. En konkret sådan. Ja, ja. Sen vad hände? Internet kom in i bilden. Ja. Och då, du vet, från höger och vänster, man vet inte vad är sant. Man får den ena influensen ifrån den andra. Så om jag ska knyta säcken vid något, jag tror att det har lite med rädsla och osäkerhet att göra. Men framförallt om okunskap. Tror jag, och Gud vet bäst. Allah. Det kan mycket väl vara så. Allah. Okej, en sista fråga, en tredje fråga. Okej, tamam. Bismillah. Den sista frågan. Ja, du sa du hade tre. Ja, jag tänkte att vi skulle inte hinna, men vi har Vi tar det kort. Inshallah. Denna så har vi gjort tre frågor, du vet, jag gillar udda, konsekvent, det är sunna. Ska man göra det en eller tre? Eller sen också, har man sagt något man ska göra det? Den sista frågan. När du är utanför din, och det här kanske är svårt att svara på, för jag som ändå känner dig, jag vet att du har inga arbetstider, utan det är typ när du sover, du är ledig. Men om man skulle säga utanför din yrkesroll och det du åtar dig och dina åtaganden, när du har en stund att andas ut, vad ger dig ro och vad ger dig en slags stimulans att koppla av? Jag tror att det som är det finns ett antal saker, det kanske inte bara en sak, men jag tror att läsa för mig är väldigt, alltså gräva mig in i böcker. Exempelvis. Men snackar vi islamiska böcker då? Ja, såklart. Men okej. Såklart. Alltså jag avskyr att läsa böcker. Yeah. Om det inte är islamiska böcker. Jag kan tänka mig att läsa faktaböcker eller andra slags religiösa böcker och så här. Men skönlitteratur är det värsta jag vet. Är du en sån som kan kolla på dokumentärer? Jag kan kolla på dokumentärer. Alltså film och dokumentär och sånt har varit någonting jag har tyckt om, men mindre och mindre faktiskt med åldern. Det är inte lika stimulerande, tycker jag. Så det har inte, det är så här, när man inte orkar göra någonting annat kan man kolla på något på YouTube eller liknande när man är helt slut. Men, men annars, om det är någonting jag vill göra för avkoppling, riktig avkoppling, så är det antingen att gräva mig djupt in i en svår bok eller att måla. Teckna och måla och sånt. Det visste jag inte. Inte? Nej. Har du något verk vi kommer att få se någon dag? Jag har lagt upp någon gång på Facebook något av någon kalligrafi. Kanske jag har sett utan att veta att det är du som har gjort det. Mashallah. Så nej, jag har målat sedan jag var ung och målat i ateljé och så här, målat oljemålning och liknande.
Har du blivit att, utställd eller vad man nej, kallar det? Nej, inte nej, det har inte varit kanske så. Snart. Nej, det tror jag inte. Utan det är mer jag gillar att göra saker med händerna generellt sett. Ja. Alltså hantverk och så, men just att måla och teckna och liknande är någonting som för mig, för det finns i det någon slags så här fokus och meditation och koncentration som får mig att koppla av på typ något typ som sätt. När jag bygger Lego med mina barn. Kanske. Det blir en terapi. Det blir en slags terapi. Men om den, det gillar jag. Får jag lov att gissa att om du sitter och läser en bok eller målar en tavla, kanske det finns någon nice rökelse i bakgrunden? Alltid. Aha, alltid. Jag, alltså parfymer och rökelse, dofter. Mm. Jag är väldigt känslig för dofter. Mm. Och är väldigt noggrann med dofter, liksom att det är ordentliga och så här. Så att det, jag är ganska kräsen när det gäller sånt. Yeah. Sen så gillar jag ganska mycket inredning, design, alltså själva former och konst. Mm. Jag är lagd åt det hållet så att säga. Mm. Så att inredning, konst, möbler. Jag älskar vackra möbler. Alltså så det här. Finns en människa bakom imamen? Ja. Vackra möbler, vackert hantverk som visar exempelvis som visar tradition. Mm. Japanskt, till exempel japansk keramik och liknande, lera och eller knivproduktion, hur man tillverkar knivar, kockknivar och liknande. Som Damaskusknivar och precis, liknande saker. När man ser att det är tradition exakt. Och konst yeah. och noggrannhet. Yeah, jag gillar, det har jag säkert märkt. Ja, det där, jag skrattar ju lite för det är inte, allt är inte nytt för mig. Nej, precis. Så hänger en tavla snett liksom. Så ställs bordet lite snett så reagerar jag. Ja, så att, men jag gillar det här när man är noggrann med någonting och man lägger in kunskap och tradition och liksom en känsla för saker. Yeah. Man gör inte bara saker så här. Det finns liksom avsikt och baktanke. Precis. Yeah. Jag tror det uppskattar jag väldigt mycket och gillar det. Ja. Stabilt. Alhamdulillah. Okej. En sista fråga. Är det million dollar question? The million dollar question. Vad är den bästa och den sämsta det bästa och det sämsta karaktärsdraget i svensk kultur? Det bästa och det sämsta i svensk kultur. Det här är ju absolut inget facit. Och sen jag kan ju bara basera det utifrån mina erfarenheter. Och sen, med generalisering Alltså, jag var väldigt, jag vet inte om man kan säga så här, men jag lämnade den svenska kulturen väldigt ung. Mm. Och har varit en frilansare i större delen av mitt liv. Yeah. Men om jag ska tänka någonting, jag gillar konceptet runt jantelagen. Okej. Varför berätta vad jantelagen är. Det är inte min förståelse av jantelagen, och det är säkert massa som kommer säga emot och du har missuppfattat, du slaktar vår kultur nu, men skämt åsido, för mig, jag har förstått det lite som att det handlar om, ja, ni stör inte folk, du vet. Låt folk få sitt utrymme. Och trampa inte folk på tårna. Mm. Och sen är detta ju en idé. Och om den praktiseras så idag eller har gjort den senaste år, det är något som kan diskuteras. Men min förståelse av den som jag kan känna bland de svenska vänner jag har idag, det är att det finns en slags försiktighet i att inte förnärma någon och så här. Mm. Och det kan jag uppskatta väldigt mycket. Och jag tycker själv att det är intressant för att jag ser tyvärr inte det i mig själv. Nej, du är lite bardus. Alltså, du är lite Ofiltrerad ibland och så här. Och det är väl också på gott och ont, hoppas jag. Men just den biten med, känner man inte dig så kan man tycka att du är lite brysk kanske. Brysk, eller så här. Störig kanske. Men det är jag övertygad om att man kan tycka. Säkert, men jag tror folk stör sig kanske lite grann på att du är direkt. Du är lite så här. Jag hoppas att det finns de som uppskattar det också. För handlar, jag har vänner. Känner man dig så gör man det. Jag har vänner. Känner man dig så gör man det. Jo, men just det i förhållande till, om man nu ska kalla det här Det är ganska med, osvenskt. Ja,
Ja. Eller hur? Ja, utan att lägga någon värdering i det nu menar att något är dåligt. Men jag brukar säga att det finns, man kan vara svensk och så kan man vara en svenne. Jag ser inte mig som en svenne utan att mena det som något negativt och så här. Svensk är jag ju absolut, men just den biten den fick jag inte riktigt. Sen frågar man själv i mitt huvud, jaha, vad fick jag då? Ja, men det vet jag inte riktigt. Men det är väl nog en sån grej kan jag uppskatta. Och jag vill också påstå att... Är det inte så att det blir... Alltså, att alla såna här, eller de flesta i alla fall, kulturella drag kan ha kan utspela sig positivt och negativt. 100%. Alltså beroende på hur långt man drar dem till sitt yttersta. Ja. Det kan vara liksom, den försiktigheten du pratar om kan vara positiv bemärkelse, en slags respektfullhet och känslighet för människor och människors tillstånd och så vidare. Men samtidigt om det kan dras också, till andra hållet kan det bli feghet. Typ du har noll civilkurage. Precis. Du vågar snicksnacka bakom någons rygg men framför så darrar precis, du och precis. Så här. Så det beror på lite vilken, i vilket håll man drar det. Alltså i slutet av dagen, jag tänker allt behöver sin balans så utifrån klart. Sin kontext och omständighet. Absolut. Men jag skulle se det som någonting som jag kan uppskatta faktiskt. Yeah. Och det sämsta då? Det sämsta? vi kom ju precis överens om att det inte är jättesvenskt. Men om man skulle vara lite så här bam, bam, bam. Det hade väl varit kast. Men om det är svenskt. Men svenskar är inte så. Nej, det är det jag tänker på. Det sämsta med svensk kultur. Jag skulle väl säga, vi har varit inne lite på det. Jag skulle se det som en svenskhet att vara konflikträdd. Ja. Och sen så, om man går tillbaka till det här med det är att, lite andra sidan av myntet. Ja, liksom. Att om man har balans i det så behöver det inte vara dåligt. För att undvika en konflikt som är fullständigt onödig och som kommer leda till något som är dåligt kan ju vara positivt. Men om det handlar om att du är konflikträdd typ på en nivå att du vågar inte stå för din sak exempelvis. Mm. Du har ett ansikte på ett ställe men ett helt annat på ett annat. Det här ser jag jättemycket bland svenskar. Inte att det är nödvändigtvis är specifikt svenskar, men absolut har jag sett det. Och att man inte är rakryggad alltid. Och jag faller tillbaka i tanken om det här att snicksnacka bakom någon. Såg du vad han gjorde? Och har du hört vad hon här har klär på sig? Och har du hört om den och den och den och den? Men sen framför nej men hallå hur är det? Och sen återigen, vet du, jag har upplevt det mycket bland svenskar men inte nödvändigtvis bara bland svenskar. Men jag tror att det kan vara framträdande och jag tror just det här ordet konflikträdd att många hade nog skrivit under, både svenskar och icke-svenskar, på att det kan stämma. Sen om jag har själv erfarit det. Alltså jag är själv ganska konflikträdd skulle jag säga som person. Inte konflikträdd men jag tar helst inte, alltså man vill, jag orkar inte med folks konflikter. Du vet så här, det är den, det är kanske det så, men jag hade, det är inte så att jag ryggar för någons, om någon skulle komma köra på liksom. Men jag ser mig själv som ganska diplomatisk. Liksom, jag skulle hålla med. Försöker liksom använda rätt ord. Ja, och man kan ta en fight men det ska vara rätt fight. Precis. Slösa inte din energi och precis. Andras men jag energi. Har mötts ofta i av svenskar, majoritetssvenskar om vi ska använda det begreppet. I att man har en slags, det är en väldigt ful feghet. Alltså, du vet så här, jag kan ge ett exempel. Jag var på någon jag skulle hålla föreläsning för några lärare eller någonting. Så skulle jag ta sig emot av den som var ansvarig där, någon rektor eller något. Och så kommer hon fram till mig, en kvinna. Och så räcker hon fram handen. Så gör jag det här. Du vet. Jag skakar inte hand med det motsatta könet. Och då var hon så här, okej, du vet, så leende och så. Och jag tänkte, okej, det är ingenting. Det är en som fattar. Tyckte, uff, jag kom undan. Nej, men jag tänkte, det är någon som fattar. Ändå i Malmö och så. Man har väl lite koll. Sen fick jag höra att hon hade gått och klagat till den organisationen som hade bjudit in mig då, som de hade kontaktat för att jag skulle bjudas in. Klagat av att han tar inte i handen och liksom till och med spett på det om att jag har varit otrevlig och liknande. Och den fula fegheten har jag tyvärr stött på
inte allt för sällan skulle jag säga, bland majoritetssvenskar. För det roliga är ju att exakt i den givna situationen hade denna individen till exempel frågat hur kommer det sig att du inte värderar du så. Det är inte som att någon hade bara... Eller hon tycker inte om det. Hon kan säga till mig, okej, ja, men jag förstår. Det är ingenting jag respekterar, jag förstår. Mm. Jag hade hellre sett att de hade skickat någon som skakar hand exempelvis, eller något sådant. Uttryckt sin åsikt. Eller bara, okej, jag diggar inte det, men det så är personen. Lägg ner det. Nej, nej, utan det är den här att man tar steget och går bakom ryggen och så här och klagar på... Liksom. Den tyvärr är väldigt förekommande och jag har stött på den och den är nog fulast av, när den sker av människor med makt har jag känt av. För de här är ju ändå människor som borde kunna våga prata och liknande. Någon som är utsatt, som är blyg, som såklart man inte, man förstår att de inte tar en konflikt. Men de som annars är kaxiga du vet, framställer sig som du vet, så här hårda och liknande. När de inte vågar ta det. Så att den men en grej som jag vill tillägga, det är klart, alltså när man pratar så här, man måste generalisera, så annars klart, så kan man så inte klart, ha någon sakgrund liksom. Men vad jag har upplevt, det är att storstadssvensson och småby svensson, det är två olika världar. Det är det. Såklart, och det är också på gott och ont, man kan hitta det ena och det andra. Såklart, men, såklart. Och det är någonting man talar alldeles för lite om, den mångfald som finns inom majoritets svensk kulturen. Tar du någon liksom HBTQ progressiv svenne från Södermalm, du får en helt du får en grej där. Tar du liksom Gösta utifrån Sjöbo eller från Småland som är frikyrklig och sånt, du har en helt annan svensk kultur. Det är inte samma värderingar, det är inte samma uppträdande, det är inte samma någonting. Det är två helt olika kulturer och båda är majoritetssvenskar. Tyvärr så har vi haft en vad ska man säga, ett fokus och i media som jag tror SD har haft rätt i sin kritik faktiskt. I att det har varit väldigt så här vänsterprogressivt, liberalt och det är vad man har framställt. Detta är svensken. Och nu kommer de höger och mer konservativa och säger att detta är svensken. Så att, och jag tror det är liksom en sån här konsekvens av ett svar nästan på en ytterlighet. Och man har nästan tystat den där andra svensken som är kanske mer konservativ, som har mer du vet, traditionellt traditionell syn. De har tystats ner. De har, man har slagit ganska hårt ner på dem liksom. Och jag tror SD-grejen är ett slags uppror. Och jag tror den mångfalden är viktig att den kommer fram. 100%. Sidna, vi hade kunnat sitta här i länge till. Timmar till och prata. Och det kommer vi göra, men inte idag. Inte idag, exakt. Nej. Vi har andra grejer som vi måste gå vidare med. Men... Alhamdulillah, det blev ett bra avsnitt som alltid känns bra och inshallah det kommer fortsätta kännas bra för våra tittare också. Återigen, sist men inte minst, om ni gillar det vi har att komma med, eller även om ni inte gillar det vi har att komma med, glöm inte att prenumerera, likea, kommentera, dela, diskutera, kom med feedback, kom med önskemål. Var inte snåla med det där knapptrycket. Om ni vill se kanalen växa så fortsätt att stötta oss på detta sätt. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam.